Erik, det blev seger mot Vik 4-2. Det låter ju någorlunda positivt. Vad säger du om själva matchbilden gentemot resultatet? Nej, men alltså det var en ganska jämn match. Jag tycker att vi hade väl perioder båda lagen där man var spelförande och ägde matchen. Men tittar man på målchansen så tycker jag att vi var lite vassare när vi klev fram och var lite mer beslutsamma i sista tredjedelen. Och det var väl det som blev avgörande på matchen, att vi vann med 4-2. Vad gick ni in med för målsättning i en sån här träningsmatch? Man brukar ju kunna testa en hel del. Nej, men målsättningen är att lufta hela truppen, och sen så hade vi lite taktiska saker som vi ville prova i den här matchen som vi tror kan bli avgörande i matchen mot Sirius. Så att Vika är ju ett lag som spelar ganska snarlikt Sirius och har väl ett tänk som påminner väldigt mycket om hur Sirius vill spela. Det var det vi ville prova i den här matchen. Och sen så givetvis att låta alla spelare få matchbenen. Så det känns positivt efter den här matchen. Kujar och även Daniel Fiorini som väl lånat från Vik fick göra debut idag. Fick lite minuter i benen. Vad har du att säga om de tillskotten i truppen? Ja, men jättebra. Kujar är ju jätteduktig. Han är en fantastiskt bra en mot en spelare och gör ju ofta sin spelare, vilket ger ett övertag för laget i anfallsväg. Om man tittar på Fio så är ju Fio en djupledslöpare och gör det bra och jobbar hårt i det defensiva. Så att, det är två nyförvärv som är väldigt välkomna in i gänget. Kujar gjorde 1-0 också, men det var ju verkligen en skänk från ovan, eller hur? Ja, det kan man ju säga, men samtidigt så är det ju bra att vara där och ta tillvara på tillfället som ges. Så det är riktigt bra av Kujar. Vik vände matchen sen, två ganska snabba mål, och så gjorde du några byten där i andra halvlek. Några unga grabbar, 93-95, som kom in och fick chansen och tog den och vände på matchen. Vad säger du om matchavslutningen här? Ja, men matchavslutningen var ju riktigt bra. Då ägde vi den fullständigt, tycker jag. Vi var klart bättre, men det var ju som jag sa lite grann att det gick i perioder. Vik var ju riktigt bra när de gjorde sina två mål i början på andra halvlek, och då var ju de klart mycket bättre och tryckte ner oss. Så att, jag tycker det var en småtrevlig match med mycket målchanser åt båda håll, och alltid skönt att vinna. Ja, Jocke Hell fick stänka dit sina två första mål i A-laget också i sitt inhopp. Ja, Jocke gör ju ett jättebra inhopp. Det är ju väldigt duktig och ser fram emot att följa hans fortsatta utveckling. Med bakgrund av det här då, vad säger du inför matchen mot Sirius om en vecka? Ja, men alltså det känns bra i truppen, och de saker vi har tagit med oss till den här matchen tycker jag att vi har gjort riktigt bra, så att det känns väldigt positivt. Det finns mycket vi kan ta med oss och vara nöjda med efter den här matchen.